spännande fortsättning nästa fredag. Två program återstår här ikväll i Sverigekanalen. Sist om ungefär en halvtimme, den andra och sista delen av den italienska tv-filmen Två kvinnor. Efter Alberto Moravias roman med samma namn. Sofia Loren spelar där huvudrollen. Och nu hela Sveriges jazzmormor Sonja Hedenbratt som ikväll bjudit in bland andra den världsberömde elbasisten Jonas Hellborg. Var lugn och fin, så blir sångerna jazz. Lugn och fin, som ballonger och glass. Ta inte i som ett ilsket bi, och ligg inte på som en rem, och så lugn och fin, känn att rytmen är din. Då blir det något för Coleon med ett stänk av blått, och då låter det gott. Hej, välkomna åter. Ja, ikväll ska vi ha en blandning mellan tåb och rock. Ja, vi ska ha ett riktigt gränsöverskridande jazzprogram. Men vi börjar som vi brukar, va? Ja, det är väl lugnast så, tror jag. Vi börjar med en stabil evergreen. Den här gången är det Cole Porter som har fått släppa till It's All Right With Me. With me too. Är du med, Conny? Ja. En, två, en, två, tre. Time and the wrong place, though your face is charming, it's the wrong face. It's not his face, but such a charming face, that it's all right with me. It's the wrong song with the wrong style, though your smile is lovely, it's the wrong smile. It's not his smile, but such a lovely smile, that it's all right with me. You can't know how happy I am that we met. I'm strangely attracted to you. There's someone I'm trying so hard to forget. Don't you want to forget someone too? It's the wrong game with the wrong chips, though your lips are tempting. They're the wrong lips, they're not his lips, but they're such tempting lips, that if some nights you're free, dear, it's all right, it's all right, it's all right with me. Lips. It's not his lips, but there's such tempting lips.
Ingen har väl i det här landet kunnat undgå att märka att vi firar 100 års minnet av Evert Taube. Nej. Och inte heller vi i det här jazzprogrammet ska underlåta att bringa vår hyllning till detta. Vi ska göra det genom att ge er en version av Kalle Schewens vals. Och det ska vi göra på ett impressionistiskt dragspel. Vad svårt ord. Impressionistiskt dragspel. Och vem skulle kunna spela det på detta underbara sätt än min älskade Willy Lundin. Välkommen. Thank you.
har jag en ny gäst att presentera. En helt annan genre, nämligen herr Hellborg här, Jonas Hellborg. Hej, välkommen. Hallå, bra. Var kommer du ifrån? Jupiter, tror jag. Egypten, vad härligt. Du är född i Göteborg, det vet jag. Ja. Och det är bosatt och är mera känd i Amerika exempelvis än här hemma. Ja. Ska vi ändra på detta nu? Det är väl dags. Ja, vad tänker du spela för oss? Jag tänkte spela en låt som heter Deep Pig. Deep Pig? Mm. Okej. Okay. Där kan det låta om en akustisk basgitarr. Vi ska höra ytterligare en låt med Jonas. Han har förenat sig nu med en trumslagare som heter Jaime Salazar.
och en elbasist som heter Anders Nord. Detta utgör nu Jonas Hellborg trio och vi ska få höra en liten häftigare sak som heter Look. Häftigt, sa Svenna. Ja, det var väl en underdrift.
Men det är fantastiskt, all den här nya musiken. Jag tänker lugna ner både mig och oss med en sång som heter Polka Dots and Moonbeams. Och för mig är den förknippad med Sarah Vaughan. Men eftersom inte hon finns med oss längre på denna planeten så tänkte jag, då vågar jag kanske sjunga den för henne och för oss. Country dance was being held in a garden. I felt a bump and heard an, oh, beg your pardon. Suddenly I saw polka dots and moonbeams all around a pug-nosed tree. Music started and was I the perplexed one? I held my breath and said, may I have the next one? In my frightened arms, polka dots and moonbeams sparkled on a pug-nosed dream. There were questions in the eyes of other dancers as we floated over the floor. There were questions, but my heart knew all the answers, and perhaps a few things more. In a cottage built of lilacs and laughter, I know the meaning of the words ever after, and I always see polka dots and moonbeams when I kiss the pug nose. Questions in the eyes of other dancers as we flow over the floor. There were questions, but my heart knew all the answers, and perhaps a few things more. Polka dots and moonbeams when I kiss the pug-nosed dream, when
kissed the pug-nosed dream. Moonbeams. Tack Sonja. Mm, nu är det slut mormor. Ja, nu är det slut men igen. Det var väldans. Ja, ja. Ja, då. Vi har bestämt oss för att blanda gränserna nu i sista låten här. Mm. Jonas och Sonja tillsammans inleder Duke Ellingtons Caravan. Tack för idag. Nästa fredag gästas Sonja Heidenbratt av bland andra gitarristen Ulf Wakenius. Nu den andra och sista delen av den italienska tv-filmen Två kvinnor efter Alberto Moravias roman med samma namn. Det är sommar och året är 1943. Enkan Cecira och hennes dotter Rosetta har flytt från Rom undan bombningarna och sökt skydd i moderns hemby i bergen. Men fascisterna finns fortfarande överallt trots att Mussolini har tagits till fånga. Sofia Loren och Sidney Penney spelar huvudrollerna.